nu har det varit skoterdagen. Första gången här i Sundsvall. Vilken härlig dag vi har haft. Först på Bengtsviken där vi hade provkörning på alla nya sidomodeller. Sen rundade vi om en VIP-åkning för de som har handlat maskiner av oss och hamnade här på Gistaholmarna i Timrå. Här har vi ätit, druckit lite gott och framförallt busar ute. Så att det här kommer vi göra om.